Kalmar kommun ska varje år delta i skräpplockardagar. Vi hjälps alla åt att plocka skräp och det gör oss mer medvetna om nedskräpning och hur vi själva gör. Det är faktiskt jättebra att vi plockar upp sånt här, för naturen kan faktiskt inte bryta ner plast. Istället smulas den sönder till mikroplaster som är dåligt för miljö och djurliv. Mer än 1 miljon fåglar och 100 000 däggdjur dör varje år för att de fastnar i eller äter plasten som finns i havet. Men det är farligt för oss också, för vi får i oss mikroplaster genom den fisken vi äter. Och viss plast kan vara cancerframkallande. Att slänga skräp i naturen kanske verkar ofarligt, men det är faktiskt en stor grej. Jag kommer i alla fall bli mer noga med hur jag slänger mitt skräp efter de här dagarna. Eller vad säger ni? Ja!